Vi ska nu gå igenom de här repetitionsuppgifterna inför prov 2 i matte 3. Och de handlar om derivata. Och på den första uppgiften då ska vi derivera de här funktionerna. Först har vi x i kvadrat och sen har vi 3 gånger 4 x upp till 4 plus x plus 9. Och sen har vi 3 gånger x upp till 2,5 och sen har vi 2x och sen har vi den här sista funktionen då. Då ska vi se på det här då. Så att vi ska alltså då vi ska derivera här. Och då om vi tittar på den första funktionen då har vi ju x upp till 2. Och det som händer då, ja, det är ju att 2an faller ner här. Och då så har vi ju den här regeln. Att har vi f av x upphöjt till n. Då kommer derivaten att vara, nu blev det lite dåligt med plats, då kommer derivaten att vara n gånger x upp till n minus 1. Så det är den här regeln som vi använder när vi tar fram derivatan. Och här gör vi lika i det här fallet. Och här så deriverar vi alltså term för term. Så att här börjar vi först med att derivera 3x upp till 4. Då kommer 4 att falla ner här. Och då kommer vi få 3 gånger 4 som är 12. Och sen får vi x upp till 3. Och sen får vi plus 1. För att derivatan av x är 1. Men 9, derivaten av 9 det är 0 så att den försvinner. På nästa uppgift då ska vi använda samma regel. Vi ska flytta ner 2,5. Så att då så får vi 3 gånger 2,5. Och 3 gånger 2,5 det blir ju 7. Så att vi flyttar ner 2,5. Då får vi alltså 3 gånger 2,5 vilket är 7. Och sen tar vi x upphöjt till 1,5 för vi har minskat 2,5 ett steg. På den här uppgiften här då ska vi bestämma derivatan till 2x. Och deriverar vi 2x då får vi bara 2 för att derivatan av x är 1. På E är det lite svårare här. Då har vi 2x upp till 5 och sen har vi då plus 3 delat på x upphöjt till 7,5. Och då kan vi skriva om den här som 3 gånger x upphöjt till minus 7,5. Och då så har vi den här regeln. 1 genom x upphöjt till n är lika med x upphöjt till minus n. Det är den där regeln och den står också i er formelsamling. Så att då flyttar vi ner 5an. Då blir det 2 gånger 5 som är 10 och då blir det x upphöjt till 4. Minus 22. Vi flyttar ner minus 7,5. Då får vi 3 gånger 7,5. Minus 22 gånger x upp till minus 8,5. Vi drar bort ett steg från minus 7,5. Minus 7,5 minus 1 det blir minus 8,5. Sen kan vi skriva tillbaks det till x upp till minus 8,5 kan vi skriva som 1 genom x upp till 8,5. Och anledningen att man gör det är för att de hade gett uppgiften i den här formen då. 3 gånger x upp till 7,5. Då ska vi titta på nästa uppgift. Och då så är det 2 olika uppgifter i den här. Vi har den här funktionen f av x är x upp till 4 plus 3x upp till 2. Då ska vi
bestämma f av 1 och tolka resultatet med ord. Och då så sätter vi in 1 istället för x. Då får vi 1 upphöjt till 4 plus 3 gånger 1 upphöjt till 2. Alltså får vi 4. Så funktionsvärdet är 4 då x är 1, kan vi tolka det här med ord. Sen skulle vi derivera här. Vi skulle ta f' av x. Och sen skulle vi stoppa in 1. Då deriverar vi, då kommer 4 här att falla ner, så vi får 4x upphöjt till 3 plus, och sen 2 faller ner, då får vi 3 gånger 2, alltså 6x. Sen stoppar vi in 1, då byter vi ut x här mot 1, så vi får 4 gånger 1 upphöjt till 3 plus 6 gånger 1, alltså 10. Så kurvans slutning är 10 i punkten x lika med 1. Då ska vi titta på nästa uppgift, och då kommer det att handla om, vi kommer ta fram tangentens ekvation också. Men det vi ska göra först här då, det är att vi ska bestämma lutningen i punkten 1,5 på kurvan y är lika med x i kvadrat plus 2x plus 2. Och lutningen får vi om vi deriverar. Så att det vi gör här då, det är att vi deriverar den här funktionen. Vi gör alltså så här att vi låter 2 falla ner, så vi får 2x här. Och sen tar vi derivatorn av 2x, det är 2 här. Och sen stoppar vi in 1 då i derivatan, så att vi får y av 1. Då får vi 2 gånger 1 plus 2. Och vi får alltså 4 då. Sen så på nästa uppgift då handlar det om att ta fram tangentens ekvation. Så att då vet vi att vi ska bestämma ekvationen för tangenten till funktionen y av x är 2 plus x upphöjt till 4 i punkten 0, 2. Då är alltså x 0 och y är 2. Så att då tangentens ekvation, den är ju att y är lika med k gånger x plus m, som jag skriver upp här. Och då är k lutningen, det är y' av 0, det är derivatan. Om vi deriverar den här funktionen, den här, och så sätter vi in 0, då får vi k-värdet. Så vi deriverar den här, derivaten av 2 är 0, derivaten av 2x det är 2, och derivaten av x upphöjt till 4 här, det blir ju 4x upphöjt till 3. Och nollan försvinner, så vi får 2 plus 4x upphöjt till 3. Då ersätter vi x med 0 för att få ut lutningen på tangenten. Och då blir det 2 plus 4 gånger 0 upphöjt till 3, alltså 2. Så k är 2. Sen ska vi bestämma m. Då kan man göra på 2 olika sätt. Antingen kan man konstatera att m måste vara 2, eftersom vi vet att kurvan går igenom punkten 0, 2. Och det här betyder ju att när x är 0 så är värdet då på kurvan 2. Så att den här funktionen, den här tangenten, den skär ju y-axeln när y är lika med 2. Man kan också räkna ut det genom att sätta in punkten 0, 2. Sätta in y som 2 och sätta in x som 0 här i tangentens ekvation. Då får man också att m är lika med 0. Förlåt, nu sa jag fel. Då får man att m är lika med 2 här. Då så ska vi titta på nästa uppgift, och det var från ett gammalt nationellt prov. Och då så står det så här: för funktionerna f och g så gäller att f av x är lika med 5x i kvadrat plus 3x, och g av x är x
bestämde värde på x till grafen till f av lutningen 18. Så då gör vi så här att vi börjar då med att derivera f av x. Och sen så ska vi bestämma det x-värde som gör att lutningen är 18. Så det x-värde som gör att f' av x är lika med 18. Och då så gör vi så här då att först deriverar vi f av x. Då faller 2 ner. Då får vi 10x plus 3x. Det blir 3. Och sen så skulle vi leta efter x så att det blir 18. Då sätter vi 10x plus 3 lika med 18. Och sen bestämmer vi x. Och då får vi att x blir lika med 1,5 då eller 3 halva kan man också skriva. På B då skulle vi vad stod det? Grafen till G har en tangent i punkten där x är lika med 6. Och sen så skulle vi bestämma koordinaterna för tangentens skärningspunkt med x-axeln. Så då ska vi alltså ta fram tangenten när x är lika med 6. Och vi vet att g av x den var x i kvadrat plus 8. Så det vi gör då det är att vi deriverar tar fram g' av x. Och den blir 2x plus 0. För att 8 blir 0 vid derivering. Och nästa steg, då skulle vi ta fram tangenten när x är 6. Och då sätter vi in x lika med 6 här. Då får vi att den här då g' av 6 det är lika med 12. Och då vet jag att den här tangenten kommer att ha k-värdet 12. Så att min tangent den är ju k gånger x plus m. Och k det har jag bestämt att det är lika med 12. Så det jag gör nu det är då att jag sätter in då k som 12. Men sen så visste jag också att jag visste att x var 6. Men vad är då y? Jo, jag kan få ut y-värdet här. Om jag sätter in x som 6 i funktionen g av x. Och då så har jag min funktion g av x, den är x kvadrat plus 8. Då får jag 6 i kvadrat plus 8. Och då har jag 36 plus 8. Och då får jag 44. Så jag vet att jag kan ersätta y med 44. Och sen har jag 12 gånger. Och sen hade jag ju i den här punkten där y är 4 då x lika med 6. Och sen har jag m. Och då tittar jag på det här, okej. 44 är lika med 12 gånger 6 är 72 plus m. Och då så blir m då 44 minus 72. Just det. Så då vet jag ju nu att mitt m blir att m blir minus 28. Och då så kan jag skriva nu kan jag skriva upp min tangensekvation. Och då får jag 12x minus 28. Men sen var ju frågan då, var kommer den här tangenten att skära x-axeln? Och då så
då så ska vi se då. För att få reda på det, då behöver vi sätta tangent y lika med 0 i den här tangenten. Så då ska vi se. Då sätter jag tangenten. Tangenten var ju y är lika med 12x minus 8. Då sätter jag den lika med 0. Och då får jag att 12x är lika med 8. Och då blir x 8 delat på 12. Och sen så kan jag förkorta det där. Båda är delbara med 4. Och då får jag 2/3. Så den skär. Det stod att vi skulle svara på bestäm koordinaterna för tangentens skärning med x-axeln. Ja, då är y lika med 0. Så då får vi 2/3 och 0. Så det blir då vårat svar. Och här kan man ju kontrollera då med GraphCalc om man har gjort rätt då. Och då så ska vi se. Då har vi hade funktionen var så mycket som x i kvadrat plus 8. Skriver jag i det fel. Jag hade x i kvadrat plus 8. X i kvadrat plus 8. Och då så ska jag alltså ha tangenten då x var lika med 6. Analysis. Och sen har jag tangent line. Och sen ska x vara lika med 6. Så. Och då får jag min tangent här. Och då får jag 12x minus 28. Nu skriver jag av fel, ser jag där. Men nu ska vi se. Nu skriver jag av fel i den här. Då ska vi se. 28 var det. Jag skrev 8 istället. Så. Minus 28 ska det stå. Där ska det också stå minus 28. Jag kan skriva om det här förresten. Så det blir lite tydligare. Y är lika med 12x minus 28. Så ska det stå, ingenting annat. Och sen skulle y vara 0. Och då får vi ju att 12x minus 28 är 0. Och då så har vi att 12x är lika med 28. Och sen delar vi 28 med 12. Och då så får vi så mycket som 28 delat på 12. Då kan vi dela först på den med 2. Då får vi 14 genom 6. Men vi kan dela på 2 igen här. 14 och 6. Då får vi 7/3. Så det är alltid bra att kontrollera sina svar så man inte har gjort någon liten miss där. Så. Då tittar vi på 6an också. Då har vi f av x är lika med x upp till 3 minus 9x kvadrat minus 24x. Och då ska vi först bestämma f' av 0. Så då så behöver vi behöver derivera det här. Och då så använder vi den här regeln då att 3an
Den kommer att flyttas ner så att vi får 3 x upp till 2 först. Och sen får vi minus 2 faller ner, då får vi minus 18x. Och sen så får vi minus 24. Och då skulle vi först bestämma f' av 0. Då sätter vi in den där, då får vi 3 gånger 0 i kvadrat minus 18 gånger 0. Minus 24. Och då så har vi minus 24 helt enkelt. Så svar f' av 0 är minus 24. För de här har ju x i sig så de försvinner ju, men 24 blir ju kvar här. Sen på nästa uppgift då skulle vi göra så att vi bestämmer x så att f' av x är lika med 0. Och då så ska vi sätta den här där derivatan lika med 0. Så att då ska vi alltså ta f' av x sätter vi lika med 0. Och då vet vi ju att f' av x, det var ju den här. Så det var 3x i kvadrat minus 18x minus 24. Den ska sättas lika med 0. Och då så då så 3x kvadrat minus 18x minus 24 är lika med 0. Och då så kommer vi att, gör vi så här att vi delar på 3 för att få kunna använda PQ. Då får vi x kvadrat minus 18 genom 3, det blir 6x minus 8 är lika med 0. Så. Ja, precis så stod det. Och då så är det så att vi får då x är 3 plus minus roten ur 3 i kvadrat plus 8. Och nu kommer inte det här att gå jämnt ut. Vi får 3 plus minus roten ur 9 plus 8, det är 17. Så att det räcker med, och vi behöver inte räkna ut. Vi kan svara att x är 3 plus roten ur 17 och x2 är 3 minus roten ur 17. Skulle man vilja skriva ett närmare värde på det där så går ju det också bra. Jag tror att jag stoppar här så att inspelningen blir för lång och fortsätter